Det här är alltså ett land som vi ska odla tobak på. Då har vi tagit och grävt ut ungefär ett spadtag ner i en ganska lerrik jord. Och så sen, vad heter det nu, så är det påfyllt med matjord. Och så har vi tagit det vi har grävt ut och lagt som vallar. Och jag skulle tro att på slutet så kommer jag hamna på 40-50 centimeters matjordsdjup. Och det är en meter mellan varje sån här rad. Och totalt så är det 9 rader i det här landet. Och kan man se här hur det ser ut, en sån här utgrävd rad. Det är ganska så mycket ljus här då vi filmar. Så det är ganska bra om man mäter ut en sån här, ett land, så kan man ju, om man ska göra en fyrkant att börja med, så börjar man och sätter 5 meter snöre mellan 4 pinnar, och mellan 2 av dem där så sätter man 7 meter snöre. Om man då är 4 pers som håller ut det där, så blir det en perfekt fyrkant. Då ska vi se här. Och idag så är det slutet på maj, det är 30 maj, så att förhoppningsvis så kommer vi att kunna få fröna i jorden på ett litet tag.